Kammaren övergår till att behandla utbildningsutskottets betänkande 6, Riksrevisionens rapport om holdingbolag vid universitet och högskolor. Ordet för anförande går först till Marie-Louise Henell Sandström, Moderaterna. Varsågod. Så ska vi se. Tack så mycket, herr talman. Vi blir lite förskräckta inom Moderaterna när Riksrevisionens rapport om holdingbolag, universitet och högskolor kom i våras. Därför har Moderaterna tillsammans med Kristdemokraterna 4 reservationer. Och självklart står vi bakom alla 4, men för tids vinnings skull så yrkar vi på reservation nummer 1. Riksrevisionen har gjort en granskningsrapport som heter Holdingbolag vid lärosätena, brister i styrning och förvaltning. Den heter alltså Brister i styrning och förvaltning. Så bara namnet tyvärr gör jag till lite oroväckande. Granskningen har skett av holdingbolag som är knutna till universitet och högskolor. Och det finns 18 stycken holdingbolag och 17 av dem är granskade. Riksrevisionen har granskat hur lärosätena driver sina holdingbolag och funnit att det finns brister i styrning, brister i förvaltning och innebär också att bolagen inte kan drivas tillräckligt affärsmässigt och effektivt. Holdingbolagen har funnits sedan i början av 1990-talet. De beslutades då i riksdagen när Carl Bildt var statsminister och det var ett alliansstyre, ändå inte hette alliansen på den tiden. Holdingbolagen tillkom för att man skulle ge kunskaper som tas fram inom utbildning och forskning. Man skulle se till att det kom till nytta för samhället. Syftet med holdingbolagen var också att man skulle stödja flödet av kunskap från forskning till näringsliv genom att möjliggöra lärosätena att bedriva kommersiell verksamhet. Detta var viktigt då och inte minst lika viktigt nu. Konkurrensen när det gäller högre utbildning och forskning är ju stenhård, både nationellt och internationellt. Moderaterna vill också att Sveriges lärosäten ska hålla en hög klass och hålla sig väl i konkurrensen. Herr talman, det finns idag 18 holdingbolag som är knutna till olika lärosäten i Sverige. Regeringen har flera gånger under 2000- och 2010-talet bedömt att holdingbolagen ifrågasättes. Deras professionalism har inte varit tillräckligt bra. Man har också sett att man behöver också öka sin samverkan med det övriga samhället. Vi måste hänga med vad som händer i samhället. Vi måste hänga med i förändringar, vilket tyvärr inte har skett här. Trots den tidigare vetskap så kan man inte säga att rapporten innehåller just svidande kritik. Och det är så att regeringen har inte styrt på det här sättet som det borde göra. Lärosätena har inte fått förutsättningar för en aktiv professionell förvaltning för holdingbolagen. Riksrevisionen har lämnat ett antal rekommendationer till både regeringen och även till de granskande lärosätena. Majoriteten i utbildningsutskottet vill avvakta regeringens beredning och vill lägga detta här till handlingarna. Moderaterna och Kristdemokraterna anser dock att bristerna varit så grova så vi kan inte vänta på någon beredning. I vår följdmotion så pekar vi på Riksrevisionens rekommendationer. Och det finns 3 stycken tydliga här. Och det handlar om att tydliggöra vilka verksamheter som kan ingå i holdingbolagens koncerner och vissa ansvarsfrågor. Här råder en hel del frågetecken och även en brist på samstämmighet. Man ska också utreda hur rapporteringskedjan mellan bolag, lärosäten och regeringen kan utvecklas för att åstadkomma en aktiv professionell förvaltning av bolagen. Och här finns det en hel del brister i både återrapportering och utvärdering. Lärosätena har också utsett rektor eller vice rektor och då har oftast varit bolagsstyrelsen varit samma person, bolagsstyrelsens ordförande. Och detta bör man inte göra utan man vill ha en affärsmässig kompetens. Och hälften av bolagen har samma person som är både styrelseordförande och som också är rektor på lärosätet. Moderaterna säger att det här är 2 helt olika uppdrag. Båda är givetvis viktiga. Men rektor är den som ska ansvara för kvaliteten och den pedagogiska utvecklingen. Ordförande för ett holdingbolag ska vara affärsmässig och jobba med bolagsutveckling. Alltså 2 helt olika yrken kan man säga här. Moderaterna och Kristdemokraterna har motion pekat på brister som behöver rättas till. Och det har behövt ske under väldigt lång tid. Men majoriteten vill alltså avvakta en utredning. Men vi tycker inte att vi kan vänta med detta. Och för att sammanfatta. Det är alltså så att regeringens styrning av lärosätena visar stora brister. Och ger inte förutsättningar till lärosätena för ett professionell förvaltning och ett framåtskridande mål. Inte heller har lärosätena professionell bolagsförvaltning eller sina holdingbolag.
Och de saknar i många fall både mål och strategier. Över hälften saknar detta. Och det är oerhört graverande, för våra högskolor och universitet ska vara Sveriges spjutspets. Så vill vi inte se något sånt här, förstås. Majoriteten säger att man vill avvakta en utredning och säger att man överväger att vidta åtgärder för att kunna förbättra holdingbolagens verksamheter. Man vill alltså överväga om man kan rätta till det här. Från Moderaterna och Kristdemokraternas sida så säger att vi kan inte vänta på detta, utan vi måste vara aktiva nu. Detta är ingenting som kan vänta, utan detta skulle ha gjorts för länge sedan egentligen. Så med detta så yrkar jag bifall på reservation nummer 1 från Moderaterna och Kristdemokraterna. Tack. Ordet framförande går till Maria Nilsson, Liberalerna. Varsågod. Tack, herr talman. Sverige bygger sitt välstånd och sina höga ambitioner när det gäller samhällsutveckling på att vi är konkurrenskraftiga. Inte minst i fråga om kunskap och kompetens. För att det ska vara möjligt även i framtiden behöver de forskningsgenombrott som sker runt omkring på våra lärosäten också tas om hand. Det vill säga att de behöver nyttogöras. Och jag vill också säga att en motsättning som ibland gör sig gällande mellan å ena sidan behovsinriktad tillämpad forskning och å andra sidan fri nyfikenhetsstyrd grundforskning är ganska destruktiv. Även om det låter sig sägas att kunskap alltid har ett egenvärde, ter det sig egendomligt att inte främja ny kunskap också att den kommer till nytta. Hur detta kan ske, det är ju själva essensen av det som vi debatterar här idag. Det vill säga betänkande utbildningsutskottet 6 som bottnar i regeringens skrivelse på Riksrevisionens rapport kring holdingbolag vid universitet och högskolor. Min företrädare här i talarstolen beskrev på ett eminent sätt vad ett holdingbolag är. Så jag tror inte, herr talman, att jag behöver återupprepa vad ett holdingbolag är, även om det var ganska främmande för mig inför att vi tog oss an den här området. Jag vill däremot gå in på och säga att Riksrevisionen riktar kritik till regeringens sätt att hantera holdingbolag. Och med det också ett antal rekommendationer, och kritiken bottnar i och kan sammanfattas i bristande uppföljning, otydlighet i fråga om verksamhetsområden, bristande informationsöverföring mellan holdingbolagen, lärosäten och regering, brister i ansvarsfördelning och avsaknad av kontinuerlig utvärdering. Innan jag ska gå in på Liberalernas ståndpunkt så vill jag också nämna den särskilda utredare som regeringen tillsatte under 2019 för att föreslå en utvecklad struktur för innovationsstödet vid statliga universitet och högskolor. Resultatet som presenterades i oktober under namnet Innovation som drivkraft från forskning till nytta. I den tas Riksrevisionens kritik upp och konstateras på flera punkter också stämma överens med vad som kommit fram under utredningens arbete. Desto viktigare är dock, herr talman, att utredningen också föreslår ett flertal åtgärder för att utveckla holdingbolagens styrning och verksamhet. Herr talman, det kan konstateras att Riksrevisionen riktar skarp kritik till regeringen för dess agerande, eller snarare icke-agerande, kring lärosätenas holdingbolag. I regeringens skrivelse framhåller också regeringen att kritiken är på ganska många områden befogad och pekar på ett antal åtgärder som kommer att implementeras. Vi välkomnar det. Vi vill dock rikta blicken mot det som Liberalerna anser att regeringen förbiser i sitt svar. Och det är frågan om att säkerställa att lärosätena tar sitt ansvar. I denna fråga anser vi att regeringen behöver vara tydligare. Om riktlinjernas tillämpning brister till följd av ett begränsat ansvarstagande hos lärosätena behöver det åtgärdas.
Det gör också att vi yrkar bifall till Liberalernas reservation nummer 4. I övrigt, herr talman, vi anser att den utredning som jag nyss nämnde, som presenterades nyligen, har många intressanta som förslag som berör just det vi debatterar här idag. Det är en gedigen utredning och dess förslag behöver få chansen att tröskas igenom förvaltningsmaskineriet. Det är också vår uppmaning till regeringen att snarast ta om hand den utredningen och återkomma till riksdagen med skarpa förslag som ytterligare avser att åtgärda det problem som kommit i dagar via Riksrevisionens granskning. Avslutningsvis, herr talman, nyttogörandet behöver komma snabbare i forskningen. Vår förmåga att dels skapa förutsättningar för att innovationer men också att ta hand om innovationer kommer att ha avgörande inverkan på vårt lands framtida tillväxt och välstånd. Det vi debatterar här kan tyckas som teknikaliteter med föga inverkan. Jag skulle säga det omvända. Ska vi vara en framgångsrik forskningsnation även i framtiden är detta grundläggande. Tack, herr talman. Tack. Ordet för anförande går till Gunilla Svantorp, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Ja, vi står här idag för att behandla regeringens skrivelse med anledning av Riksrevisionens granskning av holdingbolag, precis som tidigare har nämnts. Riksrevisionen har ju granskat styrningen och verksamheten i våra 18, eller 17 har de granskat holdingbolag, men vi har 18 som är knutna då till olika lärosäten. Och de har synpunkter på organisationen, på ansvaret, på förvaltningen och på uppföljningen. Och regeringen har också i en skrivelse svarat på detta, vilket ingen av de båda, ja, väldigt lite i alla fall, nämndes ifrån talarstolen alldeles nyss. Men regeringen är ju väldigt tydlig i sin skrivelse med att de instämmer i mycket av Riksrevisionens kritik. Och man har också vidtagit åtgärder för utvecklingen av styrningen. Man har antagit nya riktlinjer för förvaltning av holdingbolag som förtydligar just styrningen och rapporteringskedjan. Det togs i april, den 30 april i år. Och man har tillsatt en särskild utredare, det gjorde man redan i oktober 2019, som då ska föreslå och utveckla strukturer för holdingbolagen. Och han lämnade sina förslag nu i oktober. Jag tycker att det är ganska viktigt att vi har den demokratiska ordningen. Att har det varit en utredning som man sen vill göra någonting av så går den också ut. Så man får lämna synpunkter att det går ut på en remissrunda. Och det är såklart på gång. Därför kan man ju inte säga att idag ska vi genast göra någonting åt detta. För att människor vill ju tycka till om de förslagen som finns. Så jag tycker att det är viktigt att vi låter demokratin ha sin gång. Att den får gå ut och att sen när remissinstanserna har tyckt till. Det är då man processar ihop sig. Vad är det vi ska göra för att förändra detta? Det tycker jag är viktigt. Jag skulle förstå också upprördheten som jag hör ifrån talarstolen från tidigare talare om det var så att man hade ställt en massa frågor, påstått en massa saker i interpellationer och så vidare och fått nej och sagt att det här behövs inte. Men jag har inte hittat något sånt. Så att ja, det är jätteviktigt. Det är mycket, mycket klokt som framkommer i Riksrevisionens kritik och vi behöver helt klart titta på detta för det är viktigt för vår tillväxt. Men vi måste också göra det i rätt ordning. Så jag tycker att det är bra att granskningen har utförts. Det är bra att regeringen nu vidtar åtgärder, bland annat då tillsatt den här utredningen och nu snart också kommer att börja titta på den. Och jag ser fram emot också det som står i regeringens skrivelse, att man tänker återkomma sig till att den här frågan finns på utbildningsutskottets bord. Jag ser också fram emot det. Och med det så yrkar jag bifall till att skrivelsen läggs till handlingarna. Tack. Tack. På Gunilla Svantorps anförande har Marie-Louise Henell Sandström, Moderaterna, begärt replik. Varsågod.
Tack så mycket, herr talman. Tack så mycket, Gunilla Svantorp, för ditt anförande här. Och du, eller ledamoten, till att vi har en viss oro. Och jag vill nog betona att vi har en stor oro. Det har ju varit egentligen kritik kring holdingbolagen under väldigt många års tid. Riksrevisionen har tittat på det här tidigare och sett att man inte har följt regler. Man har inte följt riksdagens rekommendationer. Det är mycket som inte har gjorts under väldigt lång tid. Så därför tror jag vi ser den här stora oron och vill gärna skynda på det hela. Och där kanske vi kände en viss bestörtning när man ändå säger att nu lägger vi det här till handlingarna och så avvaktar vi lite till. Så att därför har vi fortfarande en stor oro. Det är något som har alltså pågått under kanske 20 års tid ungefär, det varit klagomål på de här holdingbolagen. Tack, Gunilla Svantorp. Herr talman, det är ju viktigt som jag sa tidigare att hålla ordning på hur demokratiprocessen ser ut. Och det är ju ändå så att man har tillsatt en utredning. Man har sett att det här är inte riktigt bra. Vi behöver göra någonting åt det. Man har tillsatt en utredning. Så att säga att man inte har gjort någonting, det har man ju faktiskt gjort. Man har ju tillsatt en utredning. Sen har den alldeles nyss i oktober kommit. Och det är klart att ska man då ha en demokratisk process så måste folk få tycka till om den utredningen innan man sen lägger fram ett förslag. Så att jag tycker nog faktiskt att det är lite orättvist att säga att vi inte har gjort någonting överhuvudtaget när man ändå har tillsatt en väldigt stor utredning som har kommit fram med en massa olika förslag som nu ska tittas på. Men jag blir lite nyfiken på vad ledamoten tycker att ni gjorde under er tid. Vad är det som skiljer sig åt sedan 2014 när vi fick en S-styrd regering som tog över? Vad var det som hände innan dess som var så bra som vi inte har gjort sen? Tack, Marie-Louise Henell Sandström. Ja, tack så mycket, herr talman. Man kan väl säga att i vår regering var ju 1991 när man införde holdingbolagen till att börja med. Så jag tyckte det var väldigt bra. Det var ju för att man ville få högskolor och universitet att samarbeta med näringslivet, vilket jag tycker var jättebra. Så att det gjorde en bra start. Och sen har vi följt upp det. Sen kan jag faktiskt inte säga exakt skillnaden vad som hände nu, exakt under 2014. Men jag vet att det startade så att det var kritik redan från 2000 när vi inte hade styret då. Så att det har varit en hel del kritik och sen finns det säkert mycket mer man kunnat göra. Men jag tycker kanske ändå att man har vilat på hanen väldigt många år. Tack, slutreplik Gunilla Svantorp. Tack så mycket, herr talman. Jo, men det är ju så. Man får ju prioritera vad man gör, så att säga. Och det har man ju ändå nu till slut gjort och tillsatt den där utredningen. Så att jag är säker på att vi egentligen vill samma sak och att det kommer till att komma ut någonting gott av det till slut ändå. Tack. Tack. Därmed var det replikskiftet avslutat. Ordet för anförande går till Mats Berglund, Miljöpartiet. Tack, herr talman. I högskolelagen i andra paragrafen så står att lärosätena ska samverka med det omgivande samhället och att de ska verka för att forskningsresultaten vid högskolorna kommer till nytta. Och det står också i samma paragraf att utbildningen vid lärosätena ska vila på vetenskaplig grund. Och i paragrafen därefter, den tredje då, att det ska finnas ett nära samband mellan forskning och utbildning. Den mest uppenbara nyttan med att bedriva forskning vid lärosätena är att kunna utbilda studenter på vetenskaplig grund. Jag tycker ofta att vi glömmer den aspekten när vi pratar om nyttiggörande. I Humtanks rapport, Humtank är en tankesmedja som drivs av lärosätena. I Humtanks rapport Humaniora i samhället som kom förra året så framgår det att lärosätena inte i tillräckligt hög grad lyfter fram humaniora i vare sig samverkan eller nyttiggörandet. Alltså de här två delarna i portalparagrafen i högskolelagen. Och det tycker jag också är värt att lyfta fram. För rapporten visar att de humanvetenskapliga forskarna både samverkar och bidrar i hög grad till samhällets nytta. I forskningspropositionen, alltså den som kom 2016, Kunskap i samverkan, så anges ett antal utpekade samhällsutmaningar. Och nyttan med forskningen är att bidra med kunskap för att möta de här samhällsutmaningarna. Det här är tre sätt att se på det här med nyttiggörande av forskning. Alltså forskningsnära, utbildning, humaniorans roll och att möta samhällsutmaningarna. Men den kommersiella nyttan av den forskning som bedrivs på landets lärosäten, det är ytterligare en aspekt som är viktig.
och central för varför vi har forskning av hög kvalitet och att Sverige är en av världens främsta forsknings- och innovationsnationer och en framstående kunskapsnation. Det vi diskuterar idag, det är en rapport från Riksrevisionen om holdingbolag vid lärosätena. Holdingbolagen, det är, som vi har hört tidigare, en del av det offentliga innovationsstödet och de verkar nära lärosätena för att nyttiggöra den universitetsbaserade forskningen för framförallt den kommersiella marknaden. Och de fungerar då som en slags brygga för att kommersialisera forskningen och verkar då till nytta och är oerhört viktiga för svensk innovationsdriven industri, för företagandet, för entreprenörskapet i Sverige, men också för forskningen vid lärosätena såklart. Vi har 18 stycken holdingbolag som är knutna var och ett till olika lärosäten. Riksrevisionen har granskat 17 av de här, ställt frågor om styrningen från regeringens sida, om lärosäten har drivit bolagen på ett bra sätt och om holdingbolagen investerar så som riksdagen har beslutat att de ska göra. Riksrevisionen pekar på en rad problem och riktar rekommendationer både till regeringen och till lärosätena. Under hösten då, i oktober, så har också Alf Karlssons utredning, som vi har hört om tidigare, om innovationsstödet kommit. Innovation som drivkraft. Och där utredaren då i stort instämmer med Riksrevisionen och landar i liknande slutsatser. Alltså det är rimligt, herr talman, att regeringen åtgärdar de här bristerna. Absolut, och vi är ense där, det vill jag nog hävda. Flera åtgärder har också, som vi har hört tidigare, också redan vidtagits. Och det framgår också av regeringens svar till rapporten. Och Karlssons utredning, den ska nu gå på remiss. Så är signalen från departementet och vi inväntar helt enkelt remissvaren. Holdingbolagen är en viktig verksamhet och de ska självklart styras och fungera på effektivt och ändamålsenligt sätt. Så med det, herr talman, så yrkar jag bifall till betänkandet. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda. Är debatten om utbildningsutskottets betänkande 6 därmed avslutad?